Hon är en av landets ledande affärsjournalister, vinnare av Guldspaden och Stora journalistpriset. Varmt välkommen Carolina Neurath! Vad härligt har du här. Välkommen. Tack, kul att vara här. Vilket bra jobb ni gör. Tack så mycket. För det här är ju rätt kul, för nu får ju jag vara lite grävande journalist. Exakt. Känns det bekvämt? Jag är helt bekväm. Du får pressa mig. Jag vill. Du, han som var här inne innan, Christer Gardell. Ni var ute och åkte bil ihop och sådär. Som vi såg lite av. Ja, och gjorde den här intervjun. Det blev ett jäkla liv om man får säga så. Ja, alltså det var ju några, eller jag ska säga så här, det var ett fåtal som var väldigt kritiska i mediebranschen och sen blev det många som hänvisade till dem och så blev det mycket, ja det blev lite kritikstorm, men då får man väl säga att det är slut, det liksom växte. Men det var ju lite spännande att få vara på andra sidan också. Ja, men det var en bra intervju. Lär mig, hur får man till exempel företagsledare att öppna upp sig? Mitt jobb handlar ju, alltså huvudingrediensen i mitt jobb är ju egentligen tillit, alltså att få folk att känna sig bekväma. Och, alltså dels har du ju här att göra en intervju med någon som du vill ska prata och berätta intressanta saker. Där tycker jag att det är mycket bättre att vara lite neutral och kanske inte säga så mycket själv. För mig har aldrig den här Sverker Olofsson-stilen funkat, att du är så ettrig och på, utan att man snarare tar ett steg tillbaka. För då får du lättare folk att berätta saker och känna sig bekväma och faktiskt säga som det är. Och jag vet inte om du har sett den här intervjun jag gjort med Bert Karlsson till exempel, som blev lite skrikig kan man väl säga. Men just då så höll ju jag mig ganska lugn. Jag tror det är kanske lite bättre för att få folk att faktiskt berätta eller då visa känslor. Men sen så är det, och det som är ännu viktigare, det är när du pratar med företagsledare eller folk i bolagen, bakgrundssamtal, alltså träffar dem som källor, och då är det ju verkligen, handlar det ju väldigt mycket om att de vågar lita på det, att man faktiskt vågar berätta saker, och det är ju helt centralt för mitt jobb att folk faktiskt berättar hur det egentligen ligger till och vågar berätta det. Och där brukar jag brukar ofta fråga, har det inte blivit svårare för dig nu när du har blivit en lite offentlig person? Men tvärtom skulle jag säga att förut när jag var ny, när jag var liksom 22-23 och ringde till stora företagsledare och frågade om de ville äta lunch med mig, så var det inte så många som nappade på det direkt. Ingen som visste som jag var. Nu är det snarare tvärtom att de ringer. Nu är det väldigt lätt i alla fall. Så på ett sätt har jobbet blivit lättare på det. Men finns inte risk? Det är ju så här, många är ju skraja för dig. Jag kommer ihåg själv från en tidigare arbetsgivare när det kommer ner en kommunikationschef så här likblek och bara Neurath ringer. Det är så här, du vet. Och man förstår att det är panik. Kan det vara Tinder också, att det blir så? Det hindret blir ju när du inte når fram till personerna. Till exempel så fick ju ni intervjua Ola Rolén idag, det får inte jag. Så att, på ett sätt så är det ju så att du får ju inte, i och med att jag skriver ganska kritiskt och hittar ganska mycket kritiska uppgifter, och då blir det ju så att man inte alltid får prata med vissa personer. Så att, ja, på så sätt är det Tinder. Men vilka är de vanligaste misstagen som de som blir intervjuade gör? Nej, men jag ska säga, alltså, det har ju ökat väldigt mycket, hela det här, att de tar rådgivning och att de blir lite mer medietränade helt enkelt, på gott och på ont. För min del tycker jag mest att det är ont. För att ofta är det ju, det finns ju massa olika vägar att välja. Många väljer att helt inte alls ställa upp. Och det tror jag är jättedåligt om det är då någon form av kris. Jag kan ta till exempel Ericsson som exempel, där det var stora varsel och var liksom, mutanklagelser och allting. Och ordförande Liv Johansson bara duckade och ville inte ställa upp på frågor. Ställa upp en intervju och inte svara på några frågor. Men då blir det jobbigare för honom. För då skriver en kollega till mig som skriver en stor krönika, var är du, och tala ut. Och så blir det mycket större, och sen till slut så måste han ju prata. Ett annat
Ett annat råd vissa verkar få, det är ju att ställa upp på intervjuer men inte svara på några frågor. Mm. Och det ser vi ju liksom, dels i näringslivet med alla som tittar på Agenda eller Aktuellt och sett politiker känner ju också igen det där, att man liksom inte får svar utan det är någon slags upprepning av något inövat mantra bara. Och sen den tredje delen, det är att man inte ställer upp för den journalisten som har gjort granskningen utan man vänder sig till en konkurrent. Och det hände mig till exempel när jag granskade Postkodlotteriet. Deras vd vägrade ställa upp med mig på intervju men vände sig till Dagens Industri och talade ut där. Och det såg vi ett färskt exempel på idag med Ebba Lindström till exempel som min kollega Joel Dahlberg har granskat pensionsbolaget Allra som du mycket väl känner till. Och hon vägrar ställa upp intervju med honom eller oss och sen så går det till Dagens Industri som då inte har all fakta just om det här fallet och väljer att prata ut där. Mm. Så på ett sätt så tycker jag att allt det där är ganska dåligt. Är det dåligt. Ett symptom på den allt större mediaträningen och krishanteringen som många PR-byråer fakturerar ganska mycket pengar för? Absolut. Ja, men det tror jag att det är som någonting som ökar. Någonting som också ökar är att de som blir granskade vässar sina metoder ganska mycket skulle jag säga. Att det är mer man tar in advokater, man har liksom koll på journalister, kartlägger journalister och liksom den delen blir också allt vanligare. Så det är ju en oroad utveckling skulle jag säga. Mm. Många här inne känner ju igen dig från Svenska Dagbladet men också från HQ-kraschen förstås. Mats Kviberg blev ju friad i somras från Ekobrottsmyndighetens åtal i alla fall. Vad tänkte du om det? Jag tänkte att det var ganska självklart. Jag tror inte att jag trodde att de skulle fällas. I min bok skriver jag heller inte att någon, jag pekar inte ut någon som en brottsling. Det är en kritisk granskning, ska jag verkligen säga. Men jag pekar inte ut någon enskild som är brottsling. Och man ska säga att det här åtalet var också ganska smalt och väldigt inriktat just på trading, alltså tradingportföljen, är den rätt värderad eller inte. Men det var inte bara det var inte bara därför de blev av med tillståndet, utan det var mycket annat också. Bland annat hur man de äventyrade ju bankens överlevnad och tog så höga risker. Bland annat så sa man till FI att man riskerade att förlora 33 miljoner på ett år. När det själva verket var 150 miljoner per natt som man riskerade. Och det var ganska mycket sånt som inte riktigt sköttes så snyggt helt enkelt. Som det borde kanske. Som det är ju fler som tycker det, för det är ett annat mål uppe nu och det blir ett civilmål där, där Mats Kviberg är stämd bland annat. Då. Vad har du för tankar kring det? Jag vet faktiskt inte. Det får de sköta det. Och jag faktiskt, det är liksom väldigt långt och pågår hela tiden. Och om jag ska vara ärlig så har jag faktiskt börjat bli lite trött på HQ efter så här 7 år. Då skulle jag kunna vara snäll och säga att vi släpper det. Men det gör vi inte riktigt. Nej, jag vet. Jag anar att det kommer mer. För det är så här. I höstas kom det ju någon slags en motbok kan vi säga. Som är skriven av en tidigare journalist på Dagens Industri. Som menar att du... Och ihop med Mats Kvibergs mullvad. Ja, just det. Som menar att du är förvanskat och missförstått egentligen vad som hände i HQ. Mm. Och då är min fråga, hur hanterar man det? Att själv bli granskad på det sättet? Nej, men det var ju lite spännande att vara på andra sidan igen. Och jag visste ju att den boken var på gång. Jag hade fått höra ganska tidigt att det skulle vara väldigt kritiskt mot min kollega och mig framförallt. Och sen fick vi tag på den där boken, eller innan den kom ut precis så var det någon som hade fått tag på den. Så jag fick i alla fall den delen som handlade om mig. Och det är klart att det var med viss ökad puls som jag läste den här delen där står Carolina Neurath, så är det som flera sidor. Men sen när jag hade läst det ska jag ändå säga att jag var ganska lättad. Jag tycker inte att det var så farligt. Det var mycket som de fick fylla ut med. Så att jag satt i TV4 morgonsoffa och pratade om HQ och jag tjänade så bra på det här. Och jag hade gjort en karriär på HQ. Det är väl inte, jag har ju fått ganska mycket uppmärksamhet för andra grejer, för revisionsgranskningen också. Men det gör en granskning så får man uppmärksamhet för det. Men sen så, och jag undrar fortfarande lite grann, jag har fortfarande inte förstått exakt vad som liksom är fel i min bok. Jag vill gärna veta det. Jag tycker att jag gjorde allting så himla
korrekt när jag gjorde boken. För jag skrev den här boken och sen så innan den gick till tryck så lät jag ju alla inblandade läsa igenom. Och det var ju för mig väldigt viktigt just för att jag inte ville ha bråk efter utan jag ville hellre ha det innan. Och då blev det ju också lite protester, eller lite, det blev enorma protester. Och det har jag pratat om tidigare, att jag blev stämningshotad och det kom liksom, ja, en av den tidigare vdn kom med liksom alla sina advokater och rådgivare och skulle stämma mig. Men just Mats Skriberg tog det ganska bra. Jag skickade över allting till honom. Jag ringde honom och han lät ganska... Jag hade tur för det verkar vara en ganska bra dag för honom just då. Han var trevlig och glad och liksom svarade på det mesta och utvecklade vissa saker. Och allting det han sa stoppade jag in i boken. Så därför blev jag lite förvånad när han... och sen så var han i och för sig ganska tyst när boken kom. Jag tror han gillade att det kanske inte... Det var inte stort fokus på honom utan på den tidigare vdn. Sen var det först efter några år som han också började bli arg över den här boken. Ja. Det tog lite tid. Det tog ett tag. Ja. Ja. Du, men när ni gör såna här avslöjanden, till exempel Svenska Dagbladet, du var också involverad i den här jätteavslöjandet kring SCA och Industrivärden och så vidare. Blir det champagne då? På, är det liksom, yes! Sån ska inte jag prata om. och jag ska faktiskt säga att jag var, för att slippa svara på den frågan, ska jag säga att jag var föräldraledig mest under den här tiden. Men generellt. Ja, nej, men det är klart. Så här ska jag säga, att när det blir någon förändring till det bättre så skulle jag säga att man kan ha anledning att fira. Jag ska nämna ett liksom gammalt exempel som jag har skrivit om. Bluestep till exempel. Jag avslöjade för många år sedan att att storbankerna sålde information till Bluestep. Alltså, det kom en kund till storbanken och ville ha lån och de sa så här, men du klarar inte av lån för du har för dålig inkomst eller liksom, du är inte en person som klarar av lån. Och så stålde man information om kunden till Bluestep. Man hade ett sånt avtal i hemlighet. Och det är ju jättefräckt att man avgör att den här kunden klarar inte av lån. Men vi ger inte Bluestep som har 3 gånger så hög ränta. Och det avslöjar jag. Och då samma dag så gick ju alla SEB och alla de bankerna ut och sa det här bryter vi, såklart det inte ska vara så här. Och det är ju faktiskt väldigt skönt. Och det är då man känner att man faktiskt gör någonting bra och gör nytta. Och när man kan känna att skapa en liten förbättring. Men du dras lite till dramatik va? För när det är hett i näringslivet så du dyker upp där. Ja, men det är mitt jobb. Det ingår. Ja. Och som sagt, SCA-granskningen var mina kollegor som gjorde och jag var föräldraledig. Men det är klart jag hoppade in då när jag behövdes och skrev liksom och ja, kommenterade det också. Så vad är en bra dag på jobbet? Nej, men jag skulle säga just det, att det är när du... när man har skrivit om någonting som faktiskt leder till någon slags förändring eller en förbättring. Jag tror för många år sedan kanske jag var så att jag ska ha gjort ett avslöjande som leder till förbättring. Men nu tycker jag att vi är ett himla bra team på Svenska Dagbladet. Vi har liksom jättebra kultur och stämning så man blir glad när det är någon som gör någonting bra som faktiskt skapar förändring. Och jag menar, nu är ju Joel Dahlberg, min kollega som håller på att granska Allra. Och vi ser ju redan hur det sker ganska stora förändringar där och folk, eller styrelsen som lämnar. Och, ja, jag hoppas att de kommer se över sina fonder. Men det är inte bara stora avslöjanden, för du gör ju någonting annat också. Du börjar skriva böcker, skönlitterära böcker, romaner. Mm. Hur kommer det sig? Vad lockar det där? Nej, men det är just att kunna använda mycket av det. Om vi pratar just här om att mina faktaböcker, där jag sitter där och skickar alla citat till alla, går igenom varje sida som ska vara så extremt faktabaserad, så är ju det ganska skönt att ha en stor kontrast till det som romanen faktiskt är. Att den är inspirerad av verkligheten och det är mycket som är lånat från verkligheten och det är väldigt många som läser mina romaner och tycker att de kan peka ut olika personer och bolag. Men jag behöver inte vara 100% korrekt. Det är ingen som kommer stämningshota mig efter de här. Det kommer inte bli någon bråk eller det kommer inte komma en motbok eller någonting som har gjort de här fallen. Nej. Det är väldigt skönt att bara kunna faktiskt, säga att man hittar på. För det gör jag mycket. Det är också ett mycket mer kreativt på ett annat sätt. Mm. Så det är kul. Och, nej, men den senaste boken är ju om ett lånebolag om några unga killar som vinner ett entreprenörspris. Och, just det. Ja. Spännande. Ja, och då försöker fuska och ska flytta bolaget utomlands för att kringgå svenska lagar. Men så blir en av killarna också kidnappad mitt i allt. Och det är också så kul att skriva om någonting annat som, eller sätta sig in i någonting annat som inte ingår i min vardag. Jag skriver inte så mycket om kidnappningar på Svenska Dagbladet. Den heter Gränslösa. Mm.
Och vill man köpa den, kan man köpa den här efteråt? Det tycker jag ni ska göra. Mm. Det är klart. Vi börjar närma oss slutet. Mm. Och är det någon fråga som jag borde ha ställt som granskande journalist? Nej, men jag tycker att du har fått med alla. Du har ju varit på lite om det här med HQ och HQ-boken och allt. Så jag tycker att du har varit ganska... du har varit med om delarna. Ja, vad bra. Snyggt. Du, till sist, vad är drömskopet? Men jag tror att jag har ett ganska bra drömskop på gång faktiskt. Oj. Som är lite grann om... Vet ni vad? Om vi lovar att vi inte berättar någonting, skulle du kunna hinta lite? Jag drar det nu. Ja. Nej, men det är just apropå att vi pratar om det här att allt ska vara fastlagt och säkerställt och dubbelkollat ett antal gånger, så kan jag inte det just nu. Annars kanske. Men det ska dubbelkollas och kontrolleras. Vi kanske kan ta det nästa år. Kanske. Du, stort tack. Det här var Carolina Neuert. Tack så mycket. Tack.